Välkommen till Gotlands hundhall. I den här filmen kommer vi visa hur du bokar hallen. Börja med att gå in på webbadressen gotlandgrundcentrum.bokamera.se. Klicka på knappen Boka tid. Nu är det dags att välja vilken sektion du vill boka. En sektion, två sektioner eller hela hallen. Sektionerna heter Akleia, Blåeld och Sikoria. Sikoria ligger mot vägen, Blåeld i mitten och sen Akleia. Akleia har en upphöjning i taket och lämpar sig därför bra för agility. När du valt sektion eller sektioner klickar du på Boka. Ska du endast boka en sektion och vet vilken sektion du vill ha så klickar du i det här. Klicka sedan i hur många timmar du vill boka. Välj sedan den tid som passar. I nästa steg klickar du i om du är privatperson eller företag. För att kunna boka hallen så krävs det att man har läst igenom bokningsavtalet. Detta hittar du här. När du har läst igenom och godkänt klickar du in det här. Skriv i dina kontaktuppgifter och kontrollera så att din bokning stämmer. Till sist trycker du på Boka och Betala. Vi hoppas att ni får en trevlig stund hos oss.